Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Jag öppnade precis Lumines kalender, så om ni har missat den, glöm inte bort att kika på den. Jag har fått de här kalendrarna, både Lumines och den här från Biotherm som vi ska öppna idag. Helt gratis utav Bangerhead, så tack så jättemycket för det. Den här videon är alltså i samarbete med Bangerhead kan man säga, eftersom jag har fått dem gratis. Vill bara ha det helt klart. Det kommer även finnas reklamlänkar här nere som går till Bangerhead via Adviral, som är mitt affiliate-nätverk. Det betyder alltså att om du använder en sån, vad ska man säga, en sån liten, liksom, en liten, vad heter det? Om du använder liksom länken, så kommer jag tjäna lite procent liksom. Jag tror att det är 10% på ditt köp som går direkt till mig, bara så att ni vet det. Idag ska vi alltså öppna Biotherms adventskalender, och jag öppnade precis Lumines, spoiler alert, utan att spoila så mycket. Den var jättebra. Nu är det alltså Biotherm, och jag måste säga att jag har aldrig sett en Biotherm adventskalender innan. Jag tror att det här är någonting nytt. Jag ska bara se om jag kan få upp den. Och jag hade heller inte sett den när jag beställde den, utan jag beställde den lite på Mofo. Och nu har jag sett den på lite fler ställen. Men jag har i alla fall inte tänkt att köpa den här överhuvudtaget. Men jag gillar Biotherm, jag tycker att det är ett roligt märke, jag har inte testat supermycket, så det blir nog mycket så här: åh, den här vill jag testa och den här vill jag testa, så jag har inte så mycket åsikter om grejerna. Däremot så är ju Biotherm väldigt väldigt populärt, så att jag kan tänka mig att det är mycket som är bra i den här. Den har så här många luckor som alla andra, 24 stycken, den är blå och jag matchar idag. Och jag kan också säga så här att Biotherm är ju ett hudvårdsmärke, så det här blir ju en hudvårdsrelaterad. Men vi kör igång och börjar med lucka nummer 1. Och nu ska vi se här. Det första är från Biotherm Home, alltså den manliga rangen. Och det här är deras Aqua Power Dynamic Hydration. Jag antar att det här är en typ av kräm till ansiktet. Och Fredrik kommer säkert att tycka om den, kan jag tänka mig. Super bra. Schysst size, 20 ml liksom. Inte dumt alls. Och jag ber igen, återigen som sagt, om ursäkt för att jag sitter med den i knät, men jag har inte möjlighet att ha den bredvid mig, som jag haft i lite andra kalendrar. Nästa är nummer 2, och det är, nu kan vi se här, den här kalendern var, jag pratade om det med Lumen att allt var så lätt att få upp, det här var inte lika bra. Det här är Biotherms New Life Plankton Sensitive Emulsion. Det här är alltså en Fundamentally Hydrating Care Suit. And du, jag har ingen aning om vad du är för någonting. Apply morning and evening to face and eyes. Det är alltså en kräm, antar jag. Ja, men det stod ju liksom inte på, det stod ju bara vad den skulle göra. Men det är alltså en ansiktskräm för 100% sensitive skin. Ganska schysst size även här, 10 ml. Jag gillar verkligen Biotherms förpackningar, de är väl komponerade liksom. Nummer 3, det är en Gentle. Åh, hej! Det här kommer bli en sån här jävla mardrömskalender att öppna, alltså själva och få upp dem med, jag får ta en annan produkt från Lumine kalendern och böja upp den här med typ. Men herregud, snälla rara företag som gör adventskalendrar, måste det vara så jävla svårt att få upp produkterna, vad fan tror ni vi är gjorda av? Men jag får inte upp den här. Åh, herregud. Okej, rant over, det här är alltså en Gentle Exfoliating Milk, alltså en exfolierande mjölk. Jag kan tänka mig att den är väldigt snäll mot huden. Jag pratade precis om det, jag vet inte om ni har sett den videon här förstås, men att jag precis har tagit slut på min favorit exfoliering, så då kanske det är värt att börja testa den lite. Vi får se. Sedan är det nummer 4. Och det här är Life Plankton Essence. Återigen, det här kommer inte kunna gå att öppna på det här sättet. Jag har redan brutit sönder 2 naglar. Och jag är på lucka 4. Och när man pillar på en lucka så här, så åker 4 andra luckor upp. Bebe! Jag var hämtade ett verktyg, det här blir alltså lucka nummer 4. Och det här ser ut som någon typ av essence, och det här är alltså Life Plankton Essence, All Skin Types. Så att jag antar att det här är lite som ett serum, jag är inte så bekant med alla serier från Biotherm, men det står för All Skin Types. Åh, vad ont det gjorde på min lilla nagel.
Spännande. Vad var vi på? 4. Då ska vi ha nummer 5. Och då är det Biosource Purifying Foaming Cleanser. Och det här är deras anti-pollution. Och det här är alltså en foaming cleanser, och jag är ju inte super super positiv till foaming cleansers, utan jag är ju en olj kind of girl. Jag tycker att det torkar ut huden lite för mycket, men spännande ändå. 5 var det. Nu är det nummer 6, den är här nere. Och det här ser ut som en toner av något slag. Alltså jag önskar att ni kunde se hur jag kämpar för att få upp de här sakerna alltså. I helvete liksom. Oh, det här är i alla fall det här är alltså en refreshing energy mist. Oh, jag kommer aldrig använda den där. Menar ni att det här är, det här måste ju vara en parfym. The energizing fragrance. Okej, det var en parfym. Jag trodde det var hudvård. Oh my god. Inte så coolt. Än så länge vet jag inte om det här är någon superkalender om jag ska vara ärlig. 7. Nu kommer en olja. Total Renew Oil. Det här är en anti-pollution olja. Och det här är alltså, vad står det då? Remove. Ja, det står på alla möjliga här. Jo, Self Foaming Oil och Removes Makeup och Purifies. Så det är alltså en rengörande olja. I'm all about that life, kan jag säga. Den däremot, den var, woohoo! I'm a use that later. Sen är det nummer 8 och det är en cleansing, men för hell. Cleansing shower milk är det här. Snyggt. Luktar typ lite apelsin. I like that. 8, nu är det 9. 8, 9. Någonting Ica Propong. Det här är en Blue Therapy Repairing Serum. För att ta bort dark spots, wrinkles och förma upp huden. I like that. Jag gillar sizet. Det här är ett serum som kommer hålla länge. Jag har använt ett serum från Biotherm innan. Den ser ut så här, fast den är grön. Jag undrar vad den, jag kommer inte alls ihåg vad den heter. Den är skitbra. Så kanske den här också funkar bra. All skin types. Yeah. Och sen är det nummer 10. Och det här är Age Delaying Hand och Nail Cream. Jag sa det i Lumina kalendern. I alla kalendrar så kommer det en handkräm. Och så även i denna. Nu ska vi se här. En handkräm även i denna. Och jag får ju välja lite vilka jag ska använda. För jag hinner omöjligt öppna alla. Och det är roligare om någon av er får dem. Sedan är det en lotion och det här är anti-pollution. Pore minimizing, skin perfecting och clarifying. Det här är också som en toner typ, tänker jag. När någon säger lotion på det här sättet, när något är vatten så här, då tänker jag direkt att det är en toner. Jag kanske har fel, men jag använder ju ingen av den här hudvården såklart utan att ta reda på vad det är, hur det ska användas och så. Och lär känna er hud, pumpar den inte full med massa nya produkter igen. Då kommer den aldrig att bli glad. 12. Det här är ett, in oil serum. Det här är Biotherms Night Serum. Ta bort rynkor och ger radiance. Den här ska Magisin ha på sitt ansikte. So beautiful, Night Serum in Oil Night står det på den. Den där ska jag ha kvar, kan jag säga. Så fin är det. Jag är typ mest taggad över att ha serum. För det tycker jag, serum är en sån där grej som jag kan ha många olika utan att min hud ballar ur. Däremot så måste jag hålla mig ganska likadan i typ toner, rengöring och kräm. Men ögonkrämer, nu har jag dock hittat den som jag älskar. Och serum, det kan jag liksom, det kan ändra hur som helst. Och exfolierande produkter inte heller, det är ingenting som ligger kvar på huden på det sättet. Så det klarar min hud av att byta ut ofta. Eller använder många olika. Sedan är det en cream in oil från samma då. Cream in oil, spännande. Det är från samma så här Blue Therapy line. Undrar då vad det är för skillnad på dem. Jag antar att det ena är serumet och det andra är krämen från samma linje, om man säger. Och det är normal to dry skin.
Och även om man är oljig och sådär nu, eller så är det hudtypen, då behöver du ju extra fukt nu på vintern ändå. Sedan är det 14. Och här är den foam shaver ifrån Biotherm Homie again, eller jag vet inte om man säger så, men den mans linjen liksom. Och det är ett shaving foam. Nu har ju min kar skägg va, men han har ju liksom en kant och så, han rakar ju här och sådär, han har ju mycket skägg, så att han kanske blir glad över den ändå. För jag kommer nog inte använda den. Sedan är det en till, och det här är en cleansing gel också från mensgrejen. Och den svinstor size, 40 ml, den här kommer Fredrik kunna ha 3 år typ. Spännande, jag måste lukta. Vad glad Fredrik kommer bli. Han får gärna lukta så. Vad glad han kommer bli som får så många presenter efter den här adventskalendern. Oh my god! Och jag tycker att det är jättekul från Biotherm att ta med den manliga delen. För att jag tror att väldigt många kanske har alltså både manliga, alltså partners och pappor och så, tänker jag, som kanske inte skulle köpa det till sig själva liksom. 16. Det här är Biotherms Aquasource Night Spa, och det är en triple spa effect night balm. Och använd balmet varje dag, men undvik ögonen. Night Spa, det är ju balm liksom, den här lär ju vara tjock. Jag lär ju älska den. Jag tänker att det kanske är lite som en nattmask som trycker in allt det andra goa runt omkring då. Den var väldigt spännande, aldrig sett någonting som är balm som ska vara kvar på huden typ. 17, Skin Oxygen Cooling Gel. Det här är alltså anti-pollution igen, är det inne nu eller? Det här är i alla fall, det var inte den här jag pratade om innan, det här är alltså en cooling gel. En moisturizer för ett clean glow. Fin förpackningar dock, alla Biotherms förpackningar är väldigt fina. Det känns som att de är väldigt färgkoordinerade också. Så det är bra om man vill liksom göra lite enkelt för sig att hitta och sådär. 18, då är det en till ur samma serie. Skin Oxygen Concentrate, det är nog det här serumet kanske. Nu kom serumet i samma serie. Nej, det är nog inte det här förresten. Nej, det är mörkare grönt. Men det här är i alla fall serumet då i samma serie. Fett många serum. Jag kan ju inte pumpa på min hud hur mycket nya serum som helst. Men några stycken ska jag i alla fall ha kvar. 18 var det. Nu börjar vi närma oss, det gick fort den här gången. Fort. 19. Anti-drying body care. Med citrusextrakter, jag måste lukta. Citrus indeed. Det här är alltså en bodygrej en gång till. Jag är inte emot det ändå alltså. 20, då har vi 4 luckor kvar nu då. Blue Therapy, det känns som att man får alla deras serum här. Blue Therapy Age Repair Firming Rosy Cream. Okej. Okay. Det är alltså en kräm till. I samma förpackningar fast den röda då. Det här är väl mer då som sagt för aging repair, visible aging. Den här kanske min mamma vill ha. Mamma, vill du ha den? Du är rynkig. Sedan är det läppbalsam, och det här har jag testat förut och älskar. Det här är Biotherms läppbalsam. Jag har jättemånga läppbalsam igång nu dock, så jag kommer inte öppna den nu. Men jag kommer garanterat att spara den. Den gillade jag jättemycket. Den är faktiskt jättebra. Sedan är det nummer 22, och då är det Everplump, Plumping Soothing, nej Smoothing Moisturizing Treatment. Mycket samma saker här känner jag, är lite rädd. Och den ser ut så här, den är i den blåa förpackningen, matchar mig bäst idag. Wow. Och det var 22, så du har 2 luckor kvar. Här kommer det då en liten sån här toner till, och det är, nej, det här är nog en makeup remover, eye makeup remover, för det är en sån här som man ska skaka, ni vet, som delar upp sig liksom. Nu ska vi se, får ni någon fokus? En sån här liksom, och det är alltid bra, speciellt den här storleken. Loves it. Och sista luckan är nummer 24, och det ser ut som en
Aquasource Gel Biotherm. Den här har jag också testat några gånger tror jag. Det är en morgon- och kvällskräm helt enkelt i gelform, vilket jag tycker väldigt mycket om också faktiskt. Vad är alla? Alltså den här kalendern blev också så här rätschat, ni vet, när luckorna och sånt bara faller av. Och det tycker jag är lite negativt, för att den är, jag kan tänka mig att det blir väldigt jobbigt när man ska alltså öppna den varje dag, för den liksom, alltså jag får ju med allihopa här, men vi kan ju dubbelkolla snabbt så att jag inte har missat något i alla fall. Men jag menar, det tar ju en sekund att riva sönder hela liksom. Vilken kalender. Okej. Bästa sakerna som jag är mest taggad för mig själv, det är de här serum in oil grejerna. Jag kan tänka mig att jag kommer gilla dem. Läppbalsamet vet jag är bra. De här grejerna som är till Fredrik från Homey då, inte heller negativ till. Kul att man har med någonting från alla ranges så. Annars tycker jag att det är lite för mycket från alla serier. Jag förstår att adventskalendern ska vara lite så här: nu ska du få testa allting, du ska få se det som det, du ska få testa hela vårt sortiment och sen ska du köpa allting. Och jag tror på det till en viss del. Men jag menar, vi har fått här nu, jag har fått 1, 2, 3, 4, 5 olika serum. Och det är väl jättebra. Men tror ni inte att det krockar lite? Faktiskt. Men jätteroligt i alla fall. Jag tycker att den här kalendern var svinbra. Är man en hudvårdsnörd och inte har testat så mycket från Biotherm, då tycker jag verkligen att det här är en bra kalender. Så bra jobbat! Och jag vill bara passa på att säga tack så jättemycket Bangerhead för att jag fick den här kalendern utav er. Det gör mig super super glad. Alla vet som hänger på min kanal någon längre stund att jag älskar Bangerhead, så det är inga konstigheter. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Jag önskar er en fantastisk dag, en fantastisk vecka och snart en fantastisk decembermånad. Det är inte långt kvar nu hörni. Let's go! Ha en jättebra dag! Hejdå!